stången med innerhand ovanför huvudet, ytterhand lite nedanför bröstet. Det här är ett grepp som man kan använda. Man kan också använda split grip. Då håller man så. Så det finns två olika grepp. Ta fart med ytterben. Gör en sväng med ytterbenet och lägg den mot stången. Så att stången hamnar i gropen ovanför hälen. Och sen släpper vi det bakre benet och drar upp det utåt. Kolla på benen. Det här är den position ni ska ha på benen i luften. Det här är attitude-positionen som ett S. Så sätt dig ner och öva på den först på golvet. Titta framåt, inte in mot stången, utan försök fram med bröstet och titta framåt i rörelseriktningen.